Tjena, hoppas det är bra. Det är sån här, varför sätter man igång kameran innan man har riggat allting? Men det är nybörjarmisstag, säger vi. Jag är inte nybörjare längre på det här, känns det. Jag inser det här nu, detta, 24 är det nu, jag börjar med detta 20. Så att jag har liksom kört de här tvättvideosarna. Jag tror jag börjar 20, det måste jag ha gjort. För det var första året på pandemin. Men det innebär att jag har kört de här liksom videosarna snart i 4 år. För det måste ha varit på våren, hösten, den där 20 som jag började med detta. Det är rätt galet egentligen. Jag har ju inte kört exakt varje vecka, men nästan varje vecka. Sen vet fan hur det var i början där. Men jag menar, de senaste åren har jag i alla fall försökt att varje söndag lägga upp ett avsnitt. Det innebär att, herre jösses, det är ju, då måste ju vara, kan det stämma att jag har nästan 200 sådana här avsnitt då? Vi får räkna det ändå. Är det någon som har lust så kan ni ju sätta er och börja räkna på min YouTube. För jag tror jag har lagt upp allihopa där. Facebook har jag lagt upp, men där vet tusan för att om jag la upp alla på min sida. Ja, nu står jag här och pratar för mig själv. Men är det någon som känner att man inte har en bättre söndag för sig, söndag kväll, sätt er och räkna mina videos. Hade ju varit kul. Hur som helst, hoppas det är bra med er. Jag känner att jag är lite speedad. För jag har liksom haft, har varit ute och pratat på medlem i facket i torsdags. Och värvade 2 medlemmar tror jag där. Och sen var jag på skolbesök. Och värvade SSU-ar och medlemmar till partiet i fredags. Och sen i går var jag på SSUs kurs 2, alltså deras då, steg 2-kurs i Alvesta, och där värvade jag ju såklart igen. Jag skulle ju snacka sagt att de skulle gå med i partiet. Jag sa att de är del i partiet, eller i rörelsen i alla fall. Men ja, oavsett så fattar ni att man är taggad alltså. Jag blir så glad när vi växer tillsammans som parti och rörelse. För det är liksom det som är hela poängen, att vi är många, att vi blir fler. Det är ju vår komparativa fördel jämfört med alla andra politiska rörelser i det här landet, att vi är stora. Alltså jämfört med andra så är det en fördel för oss. Det har ju varit en speciell vecka för att både jag och Malin fyller år. Dessutom fyller ju min far år idag. Det är ju snyggt att vi har klumpat ihop 3 stycken på 5 dagar. Så grattis pappa då såklart idag. Det är ju just det här att man är borta. Det är inte unikt för en riksdagsledamot på något sätt. Men att liksom inte vara hemma på sin födelsedag och ofta inte vara det. Det ger en annan dynamik. Så vi firar mig faktiskt lite i fredags. Som många av er såg att vi la upp bilder från när vi käkade semlor. Det är också en sån där diskussion. Heter det semla? Ja, det gör det ju i stora delar av Sverige. Men här heter det ju fastlandsbulle. Men eftersom jag tänker att alla ska förstå vad man pratar om. Och det där också, det tror jag har haft den innan. Men just det här bulle, begreppet bulle. För att i Skåne så säger jag att jag vill ha en bulle. Så kan det betyda att jag vill ha en fralla till frukost, en frukostbulle. Men det kan också betyda att jag vill ha en kanelbulle till 10-fikat. Och det där skapar ju förvirring. Så att därav blev det liksom semlan, antar jag. Eller så bara skrev jag och så råkade det bli så. Sen finns det sådär, vad heter det? Hetvägg. Det är väl när man har typ mjölk och grejer i varm mjölk. Jag åt det någon gång. Jag förstod inte riktigt poängen med det. Men var och en till sitt, som det heter. Det har ju varit en, alltså det konstiga med politiken är att liksom varje vecka har sitt. Och det händer liksom grejer hela tiden. Ofta kopplat till någon av i högern som säger någonting. Och som liksom som gör bort sig. Den här gången, den ständigt, varje gång han yttrar sig verkar det som att det hamnar i någon sån här skämttidning. Martin Melin som pratar Gucci-kepsar. Och det var en intressant notering som någon gjorde, just att sen så pratade de med Gunnar Ström på kvällen, då höll han ju inte med Melin. Och sen så pratar Jimmy Åkesson i den här TV4-morgon-tjusanen, och då helt plötsligt så kan man kunna låsa in vem som helst oavsett vilka kläder de har, bara utan brottsmisstanke eller någonting, bara för att man liksom, nej, du befinner dig på fel plats och ser ut fel, så ska du kunna bli inlåst. Alltså,
spannet i tolkningen av allt man håller på med i den här konstellationen. Och det var som någon skrev, jag kommer inte ihåg vem det var. Det var någon på Aftonbladet tror jag. Som just det, att de är överens om att det de föreslår är oerhört effektivt. Men de är inte riktigt överens om vad det är de egentligen föreslår. Men effektivt är det. Och då det ligger väldigt mycket i det. Det är lite som den här, den här praktiken. Teori är när man vet hur saker fungerar men inte kan genomföra det. Praktiken när man kan genomföra det men inte förklara varför. Och i deras förslag så förenas teori och praktik. Ingenting fungerar och ingen vet varför. Och det är lite den känslan över högerns politik. Det är så jäkla liksom förutbestämt att liksom, ja, nej, bara man är hård och tuff så löser sig allt. Riktigt så enkelt är det inte. En annan sak som verkligen inte är enkelt är ju sjukvårdens läge. Och som sagt, det här löftet som ju de facto Kristersson gjorde, att hans budget ska lösa regionernas problem så att ingen ska behöva bli uppsagd. Ingen ska behöva bli uppsagd. Och sen är det reklampaus och så backar han och säger, nej men det är ju regionernas ansvar. Vi kommer liksom, vi gör vad vi vårt, men det är regionernas ansvar att fixa detta. Så liksom skjuter han över hela grejen på regionerna. Och han kan liksom inte svara på detaljerna och han kan inte säga om det blir mer pengar eller hur mycket pengar. Och det där är ju, alltså det löftet, han bryter liksom löftet efter reklampausen. Men det ska bli intressant att följa var det tar vägen. För att det visar ju ändå, och det är jäkligt positivt, men det är också, det såg vi ju nu i mätningarna, att sjukvården återigen är viktigast frågan för väljarna att börja toppa mätningar och så. Och det ser ju de här i högerblocket också, och då måste de ju göra någonting åt det hela, men det kommer ju inte bli, alltså vi vet ju det. Frågan är inte om det kommer, ojsan, trampa på någonting här, kändes vi vet, det, frågan är ju inte om utan hur mycket det kommer att skäras ner. Och det intressanta är ju då, jag menar, ni ser väl det inlägget jag gjorde kring den här kristdemokraten här i Helsingborg som liksom säger att nej, vi drar ner på 50 undersköterskor för de är inte till nytta för patienterna. Så att om man har liksom kristdemokrater i regionerna som står och säger att man tycker att undersköterskorna gör nytta för patienterna och därför kan man plocka bort dem. Och sen sitter Kristersson och säger att ingen ska bli uppsagd. Och så ligger det varsel på tusentals personer runt om i regionerna. Så inte hundratusentals utan tusentals, så går det inte ihop. Som sagt, det visste vi ju. Det är också spännande att bensinpriset då igår var högre än vad det var vid årsskiftet när de genomförde sina. Och då blir ju liksom det logiska direkt. Ja, men det innebär ju alltså att de måste ju då Sverigedemokraterna nu vara skyldiga till att bensinpriset är högre än vad det var när de genomförde sin förändring. Eftersom det var vi som blev anklagade för att vara ansvarig för alla prisförändringar som överhuvudtaget skedde. Och liksom där med världsmarknad och sånt, det hade ingenting med det hela att göra. Tyckte ju högern när vi styrde. Och nu, då innebär det att nu har vi alltså Jimmy-priser på bensinen då. Och det är, men riktigt den logiken kommer ju de inte. Oj, fan! Här flyger grejerna av. Nu ska vi se. Den logiken kommer de inte riktigt köpa. Det går vilt till idag. Detta är också gulligt. Nu har liksom Alvin börjat få så stora tröjor och liksom så. Så att nu får de, man hänga dem också. Så att man kan inte tumla dem för att då krymper dem eller vad det nu är. De tappar passform och sånt. Det vill man ju inte. Stor kille. Fyller snart 7 år. Tänk att han var 4 när jag började. Nej. Jo. Måste han vara? Nej, fan. 3 var han när jag började göra de här filmerna. 3! Man missar det. Höll på att säga, jag är som Joe Biden. Jag glömmer grejer också. Det är okej att glömma saker. Ibland. Så att, nej, det är märkligt vad tiden går. Den här veckan är en sån här massor av möten. Jag ska till ett ställe imorgon och hålla låda och det, vad kan det vara? Cliffhanger. Bara för att ni ska fortsätta följa mig så att, var ska Ola imorgon? Ibland kan man nästan tro att jag vet vad jag gör. För att ni som ser det här, ni är inte oroliga för er. Det är jag inte.
Jag tar inte er för givet, det ska jag säga. Absolut inte. Men jag tror att om man väljer att se så här långt på det här klippet så kommer man också ha koll på var jag är imorgon. Om jag bara berättar det, det vill säga. Men det är kul. Och sen veckan efter det så ska jag faktiskt göra en liten turné i Västsverige. Och då är Västsverige det som är södra, sydvästra Sverige blir det ju för det som bor väldigt långt upp. Annars är det väl någon som säger, ska du till Jämtland? Nej, jag ska inte till Jämtland. Utan jag ska till Västra Götaland och besöka där. Så att det ska bli spännande. Hoppas ni kommer ha en riktigt bra vecka. Jag har sjukt mycket tvätt jag ska hantera här. Så att förra veckan så blev filmen väldigt lång. För att jag liksom bara körde på. Så den där över 20 minuter. Jag vet inte hur långt det är. Det är ju nackdelen också. Jag har ju ingen klocka när jag gör de här filmerna. Så att det är väl jävla tur att det inte ska in i någon tv-tablå. För det hade ju varit mardrömmen för en producent. Å andra sidan kanske jag hade haft lite bättre koll på grejerna då. Men ändå. Nej, det var inte en lina för att någon ska tipsa tv. Hur som helst, ha det nu riktigt bra och ta hand om er, så ses vi säkert i vimlet i veckan och i tvättstugan nästa söndag, hoppas jag. Ta hand om er, hej då.